Jeg behöver en sparkplug till den här för jag kan köra hemma till. Vänta då. Vänta, får jag göra en sparkplug? En sparkplug. Sparkplug. Jag tycker admin ska alltid vara jätteliten eller jättestor. Eller fan vad det är skitroligt. Vad i helvete var det så lite för? Vad fan var det inte med på det? Som ett litet jävla läpp. Whip. Oh lord, det var du stor för fan. Är du inne, Marco? Ja, jag är inne nu. Där för sig själv. Vad fan. Jättemycket zombies, tycker jag. Vad fan är det för jävla karta? Är vi på nivån, ja? Det är vanliga kartor. Det finns en karta som tryck, är på. Tryck bara på spawn så får du välja. Ja, men sen ska vi se. Ballon, då blir det bra. Nej, det tar du en Novaya eller någonting? Där är det krig. Ja, men ta väl Novaya då. Är ni där? Vi är på väg dit nu. Vi kommer från Tis. Får du någon 308? Det tror jag han ska säga. Vad det inte laggar. Här har du. Sniperbössa. Frejare. Vad du kan ha. På Technium så är den... Än så länge funkar. Ja, men den här har lyckats bra med Nisse. Men det är inte min. Vad har du gjort? Och inte mycket spelare också. Fan, är du Mokko? Ja, jag springer efter dig. Det spelar jag. Snyggt. Vad fan, du ser ut bredvid. Ja. Bra. Ska du ha allt det här, Mako? Kommer du vara ligger? Ja, du ser ju vad en ny dator kan göra. Jag har plötsligt fått slut med dem. 5 minuter. Som vi har väntat. Ja. Ja, ah, det kan ha varit på skjuten. Skjut ut mig. Krascha. Skjut ut mig. De var så tryck. De var tryckt in en graf. Skjut ut mig. Ja, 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 ja. Spelar du? Var? Var? Vega för att slå. Död. Det var jag. Det var Nisse. Åh. Rött jag blir. Ja, det är nog vart. Låt nu se. Jag inte gör det någon fan. Det är sånt här som händer alltså. Det är bara... Synd att de har sån här teamsystem när man inte ser. Hur går det? Ser du någon där inne? Nej. Nu är det så dumt där. Jag bara tyder nyss. Det är klart. En springer på mig just nu. Han står alltså vid träd bredvid mig. Jag tänker inte röra mig. Som är så jävla fokuserade. Men de har liksom ingenting på sig. De har ju alltså... En bössa typ. Ja, de har vita kläder. Vit hjälm. Tänker du ner dit, Marco? Ett hus vått... Vad tryck? Vad säger du? Ett hus var du... Jag var i första... Vars var de? Kommer de, Marco? Det kryllar jag av jättevasare. Alla är byggt i typ sten. Sten? Ja, som man säger då. Betong, sten. Ja, nej, men jag har ju inte sett det. Det finns ju en enda som byggt i trä. Kan man bara bygga i trä och så lägga upp det. Åh, spelar här Nisse! Åh, oh, hjälp! Jag är död. Spela rakt fram, oh, Nisse! Rakt fram! Rakt fram, du! Springer, vad heter det, mot... Det, ja. Ja, nu skjuter sig för fan bredvid mig! Ja. Det var ju 3 spelare där. Ja, jag sa att... Det är samma spelare som vi krigar mot. Helvete! Det måste ju ha varit på Hasse. Jag känner igen det här. Åh,
springer ett nytt. Oj, finns helikopter på den här servern då? Ja, jag har en helikopter. Hör du oss, Bokian? Åh, är det där då? Du dog Roe. Åh, oh, jag är så rädd. Av XY. Nej, det är... här. Jag känner igen det här. Nu dog Relaxo, han som dödade mig. Av XY. Fan, vad styr. Jag gillar XY lite. På en blyattpitt är tillbaka igen. Åh, där kommer skott. På en blyattpitt, kinna tillbaka. Nej, men det hörs inte. Man ser bara vad heter ljusspåren. Där är de som skjuter. Var? Där, och där. Ja, men det är... Där, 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 där. Markera bara. Jag markerar. Jag springer mot. Han blir vidare, Hasse. Där. Ta på dom. Nej. Åh, spelare! Nej, nej, nej! Åh, fan. Shoot mig! Now I pull you, bastard! Han låser ner. Fuck. Jag tror du sköt det från blyadbit. Det är ändå en dator som är senare. Oh, that's good. Hur var det jag såg tidigare? Oh no! Men vilken var Genesis? Vill få in det på. Det är brittiskt någon. Yay! Tänk det, jag sa att den är visst brittisk. Det var inte ens britt som har varit hit eller något. Det är ingen idé. Du lootar dem. Det är nog bara bättre att du överlever. Nej, men de bryr sig inte om man lutar min kropp. Ja, nej, precis. Skjuter den. Det finns inget att hämta där. Vi behöver inte ha det. Come, follow me. I show you action. Come. Give me break, give me. I'm going to shoot it to them. I show you action. Come on. I show you action. Come on. Do it. Do it. Come on. Kill me. I'm here. Come on. Do it now. Kill me. Jag vill träffa på jävla pacifist. Jag har sett filmen av en ljuddämpa tå. Vad? Jag vet inte, någon sköt mig. Jag knockad. Mot stan, typ. Fast nära. Det står en zombie på dig. Det har nog tappat vapen. Ja, han är död, han är död. Åh, fan vad nice. Se upp så att han... Jag kommer. Se upp så att inte det är någon tid. Fan, det är min loot. Jävel. Åh. Oh, fuck! Stanna dem. Kör! Fick snacka lite. Oh, fuck! Helvete! Oh, helvete! Judars skymning! Åh, fy fan! Det
Gass. Det gör det första vi gjorde med. Okej, de hade ändå en hummer, så den går väl inte så jättesnabbt. Jag måste gå tillbaka. Är du tillbaka nu? Ja. Nu är du tillbaka. Vi dog nästan. Oj. Jävlar vilken väska du har. De fan fällde ut den där, en hangar med två jas i den. Ja, jag vet. Men han rymde fan bra grejer. Marco, vi gillar den här masken. Ja, men den var inte häftigt. Riktigt. Fan, då är det typ rödsvängd där. Vi behöver inte ta dörrar nu. Okej, då kör vi. Då åker vi. Kan jag prova att stänga den om man vill? Alltså. Vänta hur lång tid det skulle ta innan du fan säger något. Det ser så jävligt dåligt ut. Köra med en jävla öppen dörr. Åh, nu tar det tvärstopp. Oj. Kom igen, så ja. Nej. Skönt att prata om att det var nära vad jag heter Play. Ja, men du ser ju där den gula. Men det går ju ganska snabbt när man har en bil. Jag vill inte parkera om han skulle vara hemma. Fan. Jag har ju inga byxor för helvete. Jag vet inte om de hade byxor, men jag såg att de hade i alla fall en väst där inne. Så, du hoppar ut. Då har du en helikopter där. Åh, vänta. En människa, människa! Skjut han, skjut han, skjut han! Det är på den jäveln. Ja, jag fick han. Men var beredd på fler. Och vänta, vänta. Vi måste kunna komma upp dit på något sätt. Han hade nog nyckeln till en bil. Ja, du kom upp dit. Vänta, han har nog... Vänta, får jag kolla? Var det byxor? Nice. Var det byxor? Fan, jag råkar ju... Jag har tryggat på dig. Nej, jag har varit lite för exkluderad i fara. Så att... Kul att du tar på byxorna. Jag får byta upp riktiga byxor. Woho! Det är helvete vad stor han är. Satan vad stor du är, Nisse! Aha! Tänk om man kan gå normalt, sen kan man inte. Nej, det står så bra. Giddigapp, giddigapp, giddigapp. Mitt huvud, eller gubben är fan till höger av vad... Nej, alltså den är typ... Din stortå, ja. Åh, oh, helvete. Oh my god. Är det Marco som springer vid skon där eller? Jag kommer inte på mig! Oj, vad händer nu? Du får inte stampa på mig! Vad är du? That's game. 90. Åh, sitter på mig! Jävligt stor faktiskt. Jävla jättelik på vägen här, hur långt säger jag. Nej, fan hem. Jag är tumme.